märker inte jag någonting när jag häller i dig kaffe. Så, ja, jävla glädje av kaffet alltså. Svart kopp, en sunt kopp. Man häller i vad man vill där i, så dricker man bara. Så det är skitkul. Det är jävla roligt. Och du ska passa jävligt noga. Jag känner faktiskt. Vänta. Nej, men lyssna Sverker. Jag känner faktiskt minst tre personer i Märsta. Ja, ja. Som är starka och större än dig. Ja. Som passar jävligt noga och säger till mig. På min tomt här där jag bor. Och så. Där jag. Den där. Jo. Nu är det färdigt alltså. Min lillebrorsa, han bor i Göteborg, han känner en kille. Au. Han känner en kille i Stockholm som kan säkert. Au, så ja, så ja. Säkert komma hit och kanske prata med din syster om jag vet, problem med dig, va? Min, ja. Min moster, hon har hosta och det är inte lika. Och hårig rygg. Ja.